köra. Gör väl. Gör det jo. En och en halv kvar, grabbar. En och en halv kvar. Det är bara att köra på, Leo. Inga problem. Slappna av. Du kan ta det här avslappnat. Ja, jobba både höga och låga nedtagningar. Gå på benen. Gå på double leg finger. Bra, Leo! Bra! Jobba rygg. Jobba rygg. Ta bort kontrollera ena handen så går du på samma sida. Där. Bra! Där. Bra. Bra, Leo. Upp på ryggen, upp på ryggen, upp på ryggen. Skitsnyggt. Korsa inte fötterna, Leo. Nu har du båda. Titta på strypen. Gå på strypet. Gå på rear. Gå på strypet, Leo. Sätt in hookarna igen. Du fick ingen poäng, Leo. Nej. Så, Leo. Nu har du poäng. Yes. Jobba kontrollerat nu, Leo. Lägg press på honom. Jobba kontrollerat. Press på honom hela tiden. Jobba hela tiden med pressen. När ska PO köra? Tyngden. Jobba med din tyngd. Min måste ju vara klar. Det är sista matchen nu. Finalen då, eller? Ja, det är så. Bra jobbat, grabbar. Upp på ryggen. Bra, Leo. Gå på ryggen. Snyggt. Det är poäng igen. Vad studsar du? Om du kontrollerar kragen där så kan du ta ryggen. Gå på i sex. Ja, det är bra tänkt. Gå på. Han håller fast dig själv, så det är inga problem. Lägg press med axeln. Där. Vänd emot den. Inte halvkvar. Lägg tyngd på honom. Där. Jobba till halvkvar hela tiden. Där, nu sitter den. Jobba mot ryggen nu. Tryck på hans knä. Nu kör du, PA. Här Arne. När ska du köra? Är det mittenmattan eller? Bra, Leo. Jobba lugnt och med tyngden. Jobba med tyngden. Bra! Greppa din arm. Där, gå på strypen. Ut med handen. Där, bra. Ja, armen där! Ta armen! Jobba på strypet, Leo. Jobba ska på du köra strypet. för högt så man hör på kameran. I bröstet. Armbågen i bröstet. Där. Och så lägger du över honom. Upp! Det är helt skit där. Det måste vara med svep, men man kommer hemma på torget. Det är ridiculous. Det är bra. Gå på ryggen, Leo. Ta bort hans arm om man håller upp. In med hookarna! Så. Där ja. Så tar du poäng till ryggen. Båda hookarna inne. Du leder med 14-0, så ta det lugnt. En minut, grabbar. Du har ett lätt övertag, Leo. Du kan softa. Attackera hela tiden, men överansträngning. Jävligt bra match. Jag fattar inte vad man säger. Där, Neon Belly. Där, bra Leo. Bra, Leo! Skitbra, Leo. Ja, poäng för det. Där. Han går in nu. Snyggt, Leo. Där. 20-0. 22-0.
23-0 ska det vara. Lite taskigt att ropa det. Poäng. De har slut på poäng, Leo. Det är 6-0. Ta det lugnt, va? Du får vinna på poäng ibland också. Bra! Bra! Poängtavlan är slut. Nice!